Det är vit och kort, det är jättefint. Fan vad kul. Det är jävla fest med kort. Ja. Kapten. Bra passan. Det är galet. Det är galet.
han fyra i krisen sen och ja, han gjorde det i Madrid. Han slog sig sparken. Så låg vi under, vi låg efter ligan med 15 poäng eller någonting. Slutade ligan låg under med 15 poäng. Hans första år vände han nästan ligan och vann Champions League. Sen nu vann han Champions League igen och vann ligan. Ja, skit. Han är ja, exakt. Även om han har inte sin kvar. Nej, det är nästan... Ja, det är lite klassiskt. Han skallar sig tillsammans. Han såg ju något fel. Ja, Jesus. Var det VM? Mot Frankrike, mot Italien. Man har aldrig här också. Jag vet inte hur han kan göra. Han som har ställt det. Jag sa vad fuck it, den är sista man någonsin. Jag bryr inte. Jag har också den. Alf petade
Gers lite B-laget direkt. Just. Ja, nu. Då har första handen. Det är kul i markerande, för det jag gillar det. Det är odunga visar liksom. Det är så det ska vara. Det ser man inte. Vi kommer på det här, vad jag känner, för det är ingenting. Då får du prata med tränaren och varför det står. Vi får se på söndag som att någonstans har det. Ja, du vet. Ja. Lite bitter var det kommer dagen. Ja, jag var riktigt bitter. Ja. Jag tänkte vara från lagkapten och så blir det ny tränare och så får det ner. Kommer det journalister och bara på kringen. Det känns jättebra, fan vad gött. Det är sådär smal lite jordnäs. Jag tror du loppet ändå. Jag tänker, kan det vara inte Sebastian eller? Man är, alltså Sebastian Jusson, eller kan det vara BSC igen? BSC kanske? Ja, vi ser på den här som Just det, var det hans fel på målet menar jag? Det var ju halvfarligt. Du kunde kanske ha satt fram. Det var en rullande boll som han tappade mellan benen. Det var ett skott i meter som han släppte mellan hans benen. Jag tog farsan ihop gräset där. Ja, såg jag. Alltså, det var typ 50 bilar som hade lagt. Jag blev så arg på det. Det var blodjacka. Man måste kunna se någonting. Jag tänkte också när du kollade. Det stod det här inne skylt här egentligen. Det är inte det jag gör. Det där kan ju vara med en viss tid så också. Det var ingen skylt i början på gatan. På dagtid. Så länge jag ska blocka. På dagtid. Nej, jag vet fan inte om det är så 4 timmar vart jag vill så länge jag inte är i vägen. Det kan nog få en bil. Det känns väldigt.
Det var det inte offside eller? Fattar du? Ja, det känner jag igen så då.
men deras backning blev ju galen. Det var andre. Ja, nej, det var faktiskt. Och så var det där lite jävla. Ja, exakt. Det är ju bra mål, eller? Ja. Vi ska komma snabbare! Kom där! Vi hade ut på alla dem du vet. De vågade aldrig göra någonting, så ser typ att de får en spark. Så hämnas jag, du vet. Du var så här laget tank. Det var inte det, va? Man vill lägga upp det på sådana ställen som London och Rom, de ska inte riktigt växa ner. Nej, precis. Så, det är sant. Ja, så är det. De är liksom, de är topp. Och... Ja, det är antalet procent ökning. Mm. Det är typ 220% ökning till Ryssland. Det var typ såhär. Jag tror det är väldigt bra för det ser bort att våra minnesar liksom kontakt, så man behöver inte ta sig runt. Det är det det handlar om. Så bara ta en sån här cykel ut. Om man inte det, du kan gå överallt. Stockholm måste ju ta tunneln överallt. Eller tunneln. Där är den. Ja, jag var ju på konsert i Loken. Pratade i Loken. Och det ligger också lite mitt i Loken. Så då måste man ju ta tullbanan här. Eller bara lyfta den. Ja, det är ju så. Han var bra. Han spelade i Göteborg också. Men alltså, det är ju inte bra. Nej, jag tyckte det var coolt. Men alltså, det är ju inte. Jag får gå.
Nej, inte jag. Det är inte jag. Det är inte Jag heter Färs också. Ja.